Efter Kristinas utmärkta analys av regelverket och lagstiftning så kommer jag nu berätta lite om de faktiska konsekvenserna som dessa brister får för samebyarna, renskötarna och deras familjer där. För även samiska folket och samiska kulturen i stort. Men först så vill jag tacka mina kollegor som ni också ser anges här på bilden från SSR och från de tre samebyarna som har varit delaktiga och kollegor i arbetet här. Vår forskning i den här biten har adresserat ett särskilt kunskapsglapp, nämligen att förstå helt enkelt vad de faktiska konsekvenserna blir. Rutinen i Sverige idag är ju att i den lagstiftade tillståndsprocessen att försöka förutspå konsekvenserna genom det vi kallar MKB, miljökonsekvensbeskrivningar eller miljöbedömningar. Och det handlar alltså om förutspå, och det är väldigt sällan att man följer upp de faktiska effekterna. Faktiskt så har det hittills inte gjorts någon empirisk forskning som försöker förstå de faktiska konsekvenserna av redan etablerade gruvor. Det är det vi har gjort i det här projektet som jag kommer att presentera. De analyser som görs rutinmässigt i Sverige idag, de ägs ju också av exploatören. De genomförs av konsulter som anlitas av exploatören. Så där finns ju också ett eget intresse i vilka slutsatser som dras. Och därför är det också intressant med andra perspektiv i frågan. Och vi har också tidigare dokumenterat i vår forskning en tydlig brist på kvaliteten i de analyser som görs, alltså miljökonsekvensbeskrivningarna. Ni ser en bild här från en artikel i DN som kom ut nyligen i samband med att delar av det jag säger nu presenterades och släpptes. Det handlar alltså om tre färska fallstudier. Och som jag sa så tänker vi nyhetsvärdet främst är att det är första gången så vi vet att forskningen empirisk har undersökt de faktiska konsekvenserna för renskötseln i Sverige. Vi har två fallstudier, två gruvprojekt som vi har tittat på. Och det ger oss möjlighet för att belysa både konsekvenserna av aktiv gruvverksamhet och efteråt, efter att gruvverksamheten har lagts ner. För både skogsrenskötsel och fjällrenskötsel och vid ett dagbrott och vid en underjordisk gruva. Och nyttorna har flera fall i den här situationen. Tvåfallstudier är ju att det ger möjlighet att extrapolera lite grann och ställa frågan, finns det tendenser i båda projekten som gör att vi kan spekulera att liknande resultat skulle uppstå i andra fall i Sverige. Och som jag kommer att visa så ser vi återkommande saker, upprepade konsekvenser i båda fallen. Och därför kan också föreslå att det bör ha relevans för andra fall i Sverige. Det första fallet då, det handlar om gruvan i Kaunisvaara, alltså en aktiv gruva i Norrbotten. Det är ett dagbrott, järnmalm är det som bryts där. Det är en påverkan på samisk skogsrenskötsel och vi har specifikt undersökt konsekvenserna för Muonio sameby. Och jag ska säga här att vi har begränsat oss av resursskäl till att fokusera på vissa företag, eller vissa påverkan på vissa samebyar. Och det är såklart så att andra tillliggande samebyar kan påverkas. Det har vi inte haft möjlighet för att belysa. Det är ett nybildat bolag som driver verksamheten, hyfsat nybildat Kaunis Iron, som tog över verksamheten efter att Northland Resources gick i konkurs. Och det gör ju också att fallet här är lite speciellt, för det ger möjlighet att förstå de dilemman som en sameby har fått hantera i en avtalsförhandling med gruvbolag. De samebyn valde ju, som många av er säkert känner till, att försöka förhandla en avtalslösning med Northland och kom fram till en överenskommelse. Men innan den signerades, då gick bolaget i konkurs och Kaunis Iron har inte tagit över det åtagande. Så i dagsläget finns inget avtal kring ersättning för de faktiska skadorna. Miljötillståndet är hölls genom granskningskommissionen, vilket också gör att det är lite speciellt fall.
Men jag tänker ändå att konsekvenserna, faktiska effekterna på marken för renskötarna sker ju oberoende av hur tillståndet kom till stånd. Det andra fallet är gruvan i Stikkeområdet, det som ofta kallas Stikkemjokk. Och det är då en nedlagt gruva, koppar och zink, som bröts där av Boliden och verksamheten lades ner i 88. Här är det samisk fjällrenskötsel, specifikt är det Vilhelmina södra Varsmarka. Gruvverksamheten ligger på sin Voernesse sameby som bedriver samrenskötsel med Vilhelmina södra en del av året. Påverkan på dem som vi har undersökt. Här är det en underjordisk gruva. Och det som är speciellt här är också att den vägen som ni ser här på den ena bilden som går över fjällterrängen, det anlades just för att möjliggöra gruvverksamheten. Så här har vi exempel på omfattande följdeffekter av en gruvverksamhet, infrastruktur, vägar. Jag kommer återkomma till det senare. Och det som ju är speciellt och unikt i den här studien är också att det ger möjlighet för att belysa långtidseffekter, alltså konsekvenserna upp till 3 eller mer än 3 decennier faktiskt efter att en gruva har lagts ner. Det jag också vill säga här, det är att ni ser på bilden ett satellitbild av området idag, dammarna efter att gruvan lagts ner. Ni ser, det är svårt att se, men längst ner till vänster ser ni parkeringsplats i det gamla gruvområdet där ni får en intryck av den turisttillströmning som äger rum. Där är ofta upp mot 100 bilar som parkeras där över natten i sommarperioden. Och sedan vägen här visar de plågkanterna som bildas när vägen plöjs upp på vårkanten. Och det ser väldigt vackert ut som turist, men det är ett rejält hinder och barriäreffekt för renskötseln utöver störningarna. Så beskriver renskötseln, och det har ni kanske också vissa av er sett i media, att det ger stora problem när renkalvar till exempel faller ner på vägen och omkommer eller blir borta från sina från vägarna och så vidare. Det som är lite spännande här, och jag kan koppla till Kristinas presentation, för hon nämnde ju antagen av samexistens som ofta ligger bakom myndighets- och domstolspraxis när man ger en ny tillstånd till gruva i Sverige. Det är att båda dessa projekt har marknadsförts utifrån just det antagandet att det går att samexistera gruvverksamheten och renskötseln. Här ser ni några citat från ansökningshandlingarna, miljökonsekvensbeskrivningarna. Samma påståenden kan man också hitta i från 1960-talet när Bolidens gruva skulle etableras i Stikkeområdet. Och som ni kommer att se här senare i presentation så är verkligheten en ganska annan för samebyarna när man sammanställer deras kunskap om de faktiska effekterna. Väldigt kort om forskningen som har genomförts enligt det vi kallar deltagande aktionsforskning. Det är en etablerad forskningstradition, också internationellt, som syftar till att belysa hur berörda grupper påverkas, belysa deras kunskap. Och det som är viktigt här är att man jobbar tillsammans med de som berörs av en verksamhet. Och det är enligt, viktigt enligt forskningsetiska principer, särskilt när man jobbar i en urfolkskontext där dagarna är långt gångna, eller säger man, långt borta där man kunde flyga in och extrahera kunskap från en urfolksgrupp. Idag då handlar etisk forskning om att man jobbar tillsammans med de som faktiskt berörs och har kunskapen, har rättigheterna. Och ni ser här en liten lista med datakällorna, så jag kommer inte berätta i detalj om det, men syftet är att understryka att vi har jobbat 2 år här med en ganska omfattande empiri bakom presentationen här. Allt finns ju dokumenterat i rapporterna som ni kan få tillgång till sen. Konsekvenserna då, i det första fallet, Kaunisvaara och Förmånius sameby, handlar om båda konsekvenser för renen och betesmarkerna, ekonomiska effekter och sociala och kulturella effekter. Den här tabellen kanske kan kännas lite överväldigande,
Men det är faktiskt just syftet att visa hur många och hur omfattande effekterna är för samebyn i den här situationen. Det handlar om markförluster, slitage på marken, men det handlar också om psykiska påfrestningar, hårda påtryckningar och väldigt, väldigt svåra möjligheter för samebyns unga att ta över renskötseln i en ny generation. Och många av de här effekterna fångas ju inte upp, som Kristina också var lite inne på, i den lagstiftade processen vi har i Sverige idag. Sociala och kulturella effekter finns det ingen krav på att belysa, till exempel. Ett annat aspekt som inte heller täcks vanligtvis i miljökonsekvensanalysen som exploatörerna gör, och där det inte heller finns tillräckliga lagkrav. Det handlar ju om kumulativa effekter, det är något som Kajsa också kommer att återkomma till. Men här finns två exempel som visar det kött på benet. Det svarta området i mitten av kartan här ungefär, det är gruvan, Kaunisvaara. Sedan finns det en störningszon runt om. Sen till vänster, den mörkröda plamagen här, det är ett område som just nu finns betal som möjligt ny vindkraftspark som Vattenfall har föreslagit. Ganska långt gångna diskussioner och ansökningshandlingar. Och det som är intressant här är att det är just i ett myrområde som samebyn, eller som för samebyn är väldigt viktigt. Och just det myrområde som samebyn hade hoppats skulle kunna vara reservbete i sina förhandlingar med Northern Resources. Alltså det som gav lite utrymme att andas. Så man tänkte att vi kan gå med på att gruvan kommer, vi förhandlar ett avtal, då har vi det här området. Men nu, några år senare, så kommer det ett nytt projekt just där som ju väldigt tydligt kommer att begränsa möjligheterna, rörelsesmöjligheterna för samebyn och för regionen. Det andra exempel jag vill lyfta helt kort, det förklaras väldigt väl, tycker jag, i citatet här av en renskötare från Monio sameby. Nämligen att eftersom betesmarkerna i byområdet påverkas så mycket, så sker en undanträngningseffekt av renhjorden till andra marker inom samebyn, andra årstidsland. De trampar ner höst- och vintermarker på fel årstid i situationstecken. Så det vill säga att kumulativa effekterna visar sig faktiskt på väldigt stora delar av samebyns marker, inte bara det specifika området som är på tal här. Som jag var kort inne på tidigare, så visar fallet här just effekterna av en misslyckad avtalslösning för en sameby. Till vänster här ser ni en lista som vi har sammanställt med de konsekvenser som hittills inte har ersatts alls för Monio sameby. Det är ju, som ni ser, väldigt många. Det är markförlusterna, det är förlust av renar, merarbete, utfodring och så vidare. Och det som också är intressant är att samebyn i det här fallet gick in just, man kan tänka, man var egentligen beredd att följa förväntan från regeringar och i lagstiftningen, försöka se, går det att samexistera här? Det var det som var grundtanken, säger de. Vi skulle hitta ett sätt så vi båda två får vara där. Men slutsatsen som beskrivs här i andra delen av citatet är ju att det hjälpte ju inte. Man blev överkörd ändå. Just eftersom skyddet på samiska rättigheter är så svagt i Sverige idag, och bolaget valde inte att följa upp de åtagande som samebyn hade förhandlat fram med Northland. Så det som är väldigt viktigt att understryka här är, och det har renskötarna berättat för oss i intervjuer återkommande gånger, att man gick in i en avtalsförhandling i denna situation därför man inte vågade lita på att man kunde stå emot det politiska intresset för gruvverksamheten och på grund av det svaga rättsliga skyttet som man ansåg sig ha. Då tänkte man, vi har ingen annan väg än att försöka göra det bästa av en svår situation. Och det här, det är då den sitsen som de hamnade i. Om vi går vidare till det andra fallet, gruvan i Stekkaområdet, då ser ni återigen en summering här i tabellform. Och det som jag tänker understryka här är att det som är intressant är att många konsekvenser är de samma. Tre decennier efter
en gruvverksamhet, då är det fortfarande frågan om stålstörning, bilisbortfall, reduktion i slaktvikt, väldigt försvårad generationsväxling för nya renskyddar kommer in i renskydden, förlust av traditionell kunskap och så vidare. Så det vill säga att motsatt vad man ofta läser i officiella dokument och i ansökningshandlingar, då är det inte frågan om en återställande av området här. Det här det är stora kvarande påverkningar på de två samebyarna. Och det är ju då, som jag var kort inne på tidigare, mycket på grund av vägen. Det som i media populärt ofta kallas vildmarksvägen. Vilket ju för samebyarna i området är väldigt provocerande. För som det sägs här i citatet under bilden till höger, det är ju ingen vildmark. Det här det är samisk kulturlandskap och har varit det genom århundraden. Och det ignoreras i marknadsföringen från kommuner, från lokal media och så vidare. Man försöker attrahera turister till området väldigt ofta helt utan att beakta att det faktiskt finns en urfolksnäring i området. Det finns en närvaro. Och hur kan man ta hänsyn? En annan aspekt som är väldigt spännande tycker jag också forskningsmässigt i det här fallet är att det möjliggör, eftersom det finns en lång tidslinje här, det möjliggör att gå tillbaka i tid och undersöka de historiska dokumenten och jämföra med vad trodde man effekterna skulle bli då på 1960-talet och hur blev de faktiska konsekvenserna. Och det som vi har hittat här när jag har varit i Riksarkivet och gräver historiska dokument, det är att statens experter på 60-talet, de gissade på en, som ni ser här, en störningszon från vägen på 100 meter, från gruvan på 500 meter, vilket ju är långt under den faktiska störningen som samebyarna har upplevt, som ni ser här, 1,5 kilometer, 10 kilometer. Och det är ju samebyns egen kunskap som vi dokumenterar här, men den understöds av även naturvetenskaplig forskning till exempel från kollegor på SLU. Så en viktig insikt här är ju, jamen, vem var det som hade kunskapen? Ja, det var faktiskt samebyarna, för när man läser den historiska dokumentationen, då ser man redan på 60-talet, då förutsåg Voernesse och Vilhelmina Söder samebyar, renskötarna där, förutsåg väldigt noga, väldigt exakt de konsekvenserna som vi nu kan dokumentera faktiskt har blivit verklighet. Och då är det ju extra trist att, som Kristina också var inne på, samebyarnas traditionella kunskap har så låg status i tillståndsprocessen och domstolsförhandlingar idag. Och just eftersom samebyarnas deltagande så ofta missbrukas i miljöbedömningsprocessen. Här på höger hand sida ser ni två citat. Första från Vilhelmina Mineral, som är det bolaget som nu försöker eller har lagt fram förslag om att öppna ny gruva i Stikkområdet. Där de säger att deras miljökonsekvensbeskrivning beskriver samebyn, eller samernas syn. Och det kan de göra eftersom de har haft med samebyarna i ett arbetsprocess för några år sedan. Men det som framkommer från samebyarna själva är ju att de ansåg att deras deltagare blev missbrukade i processen. Det var en totalt värdelös miljökonsekvensbeskrivning. Och motsvarar inte alls det perspektiv som bolagen försöker framvisa. Återigen lyfter de stora problem som finns i miljöbedömningsprocessen idag och det begränsade inflytande som samebyarna har. Så jag ska försöka avrunda, och det gör jag helt kort, och jag ska erkänna många av de argumenten behövs ju follas ut, och jag hoppas att ni har intresse av att läsa våra rapporter, för där finns allt redovisat i större detaljer. Jag tar gärna frågor nu och senare. Men i korthet, om man ser på de två fallen samlat, då ser vi att de faktiska konsekvenserna i både Stikkområdet och i Kaunisvaara långt överstiger de effekter som förutspåddes när man sökte om tillstånd, när man planerade inför verksamheten. Och det har inte varit frågan om samexistens, inte i den meningen att två
näringar ska kunna bedriva sin verksamhet med respekt för varandra. Det, det vi har sett här har ju nästan varit motsatsen. För det andra så är det ju frågan om att den ekonomiska ersättning som man har erbjudit samebyarna långt understiger de faktiska skadorna. I Kaunisvaara-fallet har det ju varit nästan ingen ersättning alls. Och i Förstikkaområdet fanns en viss ersättning, men väldigt begränsad på 60-70-talet. Och som jag var inne på, missbrukande samebyarnas deltagande i bedömningen. Så för avrunda så tänker jag att det lyfter frågan, hur kan detta tillåtas ske i en rättsstat som Sverige? Gruvan i Stikområdet var statens projekt i språkningen. Det var staten som tog initiativet för att stötta sysselsättning i området. Och i Kaunisvaara, som jag var inne på, då är det en misslyckad avtalslösning till stor del framdrivet av det bristande lagskyttet. Det var därför samebyen inte vågade gå till domstol, men försökte förhandla fram en lösning på bolaget. Jag stoppar där. Tack för uppmärksamheten. Tack så jättemycket, Rasmus, för en klargörande presentation. Och vi har ett par frågor på chatten här. Det är först Inger Ann O som har en fråga till dig, Rasmus. Vilken forskning från SLU som bekräftar Vilhelmina Södra och Vårnäses farhågor från 60-talet? Jag tänkte där på den forskning som Anna Skarin och hennes kollega bedriver. De har inte analyserat detta fall specifikt, men har ju visat på störningszoner från gruvverksamhet och annan verksamhet som visar på ungefär samma störningszoner. Det var det jag menade. Och sen tar vi en sista fråga också från Rebecca L. Vilket ansvar tar Boliden eller staten som subventionerade gruvan för att återställa gamla Stekenjokk? Vem är ansvarig för Pajala-gruvan nu när gruvföretaget gått i konkurs? Vad har staten för ansvar som ger tillstånd till gruvor som senare misslyckas? Här är kanske en mer öppen fråga. Ja, det är en jättebra fråga. Jag har nästan inget bra svar på det annat än att jag tycker vi ska ta med oss den frågan till diskussionen och se om vi har några representanter från staten också här som kan följa upp på det. Mm. Vi tar en till fråga då från Lotta L. Varför har man valt att inte alls behandla markanvisningsprocessen för gruvan i Pajala-studien? Den process där ersättningar ska bestämmas nämns inte. Vi har genomläst den dokumentationen som finns och det vi har kunnat få från verkstaden. Så jag har inte nämnt markanvisningsskedet specifikt, men huvudpoängen som vi ju har sett i genomgången är att det inte har gjorts. Det finns en sån ersättning framförhandlad och det är kopplat till större frågor kring konsekvenserna av en avtalsförhandling mellan två privata parter på vad som faktiskt integreras i besluten, tillståndsbesluten. Det kanske är en fråga vi kan ta under diskussionen.